Hörrni, jag vet inte, vad tycker ni om kriminella? Själv är jag inte alls särskilt förtjust. Och det är spännande tider nu när nya gängkrossande förslag poppar upp hela tiden. Regeringen och Sverigedemokraterna presenterar idag sitt förslag att införa visitationszoner i Sverige. Polisen ska få utökade befogenheter att kroppsvisitera utan brottsmisstanke inom zonerna. Visitationszoner ska införas i Sverige från och med den 28 mars. Är det slut med gangsters som bara kan ströva obrytt över stans torg. Nu ska alltså polisen kunna upprätta en zon där de kan göra oväntat besök innanför kläderna på vem de vill. De behöver inte ens bjuda på kaffe efteråt. Och så fort Tidögänget kommer med förslag så blir det alltid kritik. Och det är alltid stora trumman, det är alltid stora ord som används. Det är Tidöavtalet hotar rättssäkerheten. Tidöavtalet kommer undergräva de mänskliga rättigheterna. Och några socialdemokrater med greve Pierre Schori i spetsen, han talar om Tidöavtalet som om det vore en terrororganisation. Han säger, Tidöavtalet, det måste fördömas. Men vet ni vad? Lugn i bussen. Det här är inga påhitt, bara tagna ur luften. Det finns en tydlig förlaga här. Några som har provat det här och nu helt raderat brottsligheten. Danmark. Jag brukar ofta säga danska straff för svenska brott, men det menar jag också en dansk attityd i mycket högre grad. Danska straff mot svenska brott. Danska straff för svenska brott. Sverige är och framstår som rena bullerbyn i jämförelse med Danmark när det kommer till de gängkriminella. Yes, vi ska följa i danskens fotspår. Det ska bli öl, det ska bli vinerbröd. Mange tack! Vi har gjort det här förr nämligen i Sverige. Det började med Olsenbanden och så kopierade vi den och gjorde Jönssonligan. Den stal vi från Danmark, det är sant. Sen tog vi historien om Danmark och gjorde historien om Sverige. Vi bytte ut ett ord i titeln bara, och några fakta kanske. Och sen är det inte många som känner till det här. Även skådespelaren Peter Haber, han har en dansk förlaga. Preben Haber, jo då. Jo, den Preben Haber från filmen om kommissarie Bock. Men vi har alltså plötsligt fått en helt ny relation till vår gamla arvsfiende på andra sidan sundet. Helt nyss rådde det konsensus i det här landet att dansken, det var en rödlätt plufsig rasist. Var inte som dansken barn. Tänk om någon för 10 år sedan hade sagt att vi borde kopiera deras migrations- och kriminalpolitik. Det hade ju varit som att föreslå en lite mer saudisk syn på jämställdhet eller att man skulle ha en vidsynt belgisk syn på pedofili. Men nu blåser det rödvita vindar i det politiska samtalet. Och när det kommer till just gängbekämpning så har faktiskt Danmark skäl att vara malliga. 2022 hade vi i Sverige 62 dödsskjutningar. I Danmark hade de 4. Det är inte ens ett helt gäng, det är en jävla kvartett eller någonting. Så det kanske är en klok idé att kopiera Danmark. Och därför tänkte jag att vi här ikväll skulle lyssna på de visdomsord som våra bröder på andra sidan sundet har att lära oss. Jag är glad än att hänga pengetajmen här. Jag fann dock kärligheten. Men det är slut nu och nu är jag tillbaka för ännu mer hängepengetank. Och det där är alltså deras justitieminister, det tror man inte. Det var... Jeppe, han har inte sett efternamn. Och Hanky Panky Time, det är danska då för tillfällig visitationszon. Jag tror att det var en polis som döpte det. Danskarna har förstått vikten av politisk paketering. Därför har deras kriminalpolitik lanserats i olika steg i något som de får kalla för bandepacke. Bandepacke. I Danmark har bandepacke varit folkkära länge. Men här i Sverige slog de igenom först 2020 i samband med den här hiten. Högsta möjliga straff, det blev domen när 5 personer från Stockholm dömdes för det uppmärksammade dubbelmordet och mordförsöket i Danmark förra sommaren. Jag vet inte om ni minns det här, några svenska gängmedlemmar gjorde då misstaget att gängmörda i Danmark. Och istället då för ett sånt svenskt hytt med nävenstraff så åkte de på danskarnas särskilda gängstraff. Och det här är den första konkreta bandepack-punkten på regeringens danska önskelista. Att man ska kunna dela ut dubblerade straff om gärningsmannen tillhör ett gäng. Hänger ni med? Mord, dumt. Mord i gäng, dubbeldumt. Förstår ni? Är det en bra idé då att dubblera straff? Och det är det här som är det fiffiga med att vi har snott ett facit. Vi kan ju bara kolla med dansken. Vi kan lave dubbelstraff på dem, att vi har en erklärad konflikt mellan de olika parter. Att det plejer så ska det ingen dämpa på det. Dejligt! Mange tack för förarbetet Danmark. Dubbla straff låter toppen. En annan punkt är den om slopad ungdomsrabatt. Och det kanske låter rimligt när vi snittar över ett mord i veckan och vi har torpeder som har mjölktänderna kvar. Så kanske att vår ungdomsrabatt har spelat ut sin roll. Det är härligt det här att bli dansk. Det är som en buffé av slagkraftiga brottsbekämpande verktyg. Som anonyma vittnen, det snackar vi om i Sverige nu. Det är gamla nyheter i Danmark. Den snor vi rakt av. Selvfølgelig. Vistelseförbud. Vegang. Förbud att vara medlem i kriminellt gäng. Probably the best be in the world. Jag kom på. Ändå har alla de här brottsbekämpande förslagen kritiserats i Sverige av folk då som tydligen uppskattar kriminalitet. Som förslaget om visitationszoner som regeringen presenterade igår. Det har redan fått kritik av JK, av JO, av BRÅ, av diskrimineringsombudsmannen.
Sen finns det ju, visserligen några sådana praktiska frågetecken kring de här zonerna. Alltså, hur ska polisen avgöra vem de ska kunna visitera? Tydligen ska en särskild klädstil kunna räcka som grund. Man undrar vad det kan vara för plagg. Jag gissar på plymhatt. Men, om vi säger så här då. Alla som bär Gucci-kopie-kepsar är inte gängkriminella. Men många gängkriminella bär Gucci-kopie-kepsar. Vad snygg han är. Vad snygg han är, Liberalernas Martin Melin. Han har verkligen en sån internationell stjärnglans. Med ljudet av, ska jag säga. Med volymen på är han ofta helt obegriplig. Men han är som den här killen man hade i skolan, du vet, som man gjorde grupparbete med. Fröken delade upp en i grupper och så säger han så här, Pierre ska vara med i gruppen. Och man bara, nej, det är Pierre! Han kan ju knappt hålla en penna, han förstör ju bara. Okej, Pierre, det är redovisning idag, men du ska bara stå där och säga ingenting! För om du öppnar munnen, då sänker du betyget för resten av oss. Exakt så kände Gunnar Strömmer igår under pressen. De poliserna som jobbar med områdena har koll på vad det är för just... För det är så här, man är liksom märkes... trogna i vissa områden. Det betyder inte att alla som går runt med en Gucci-kopia-keps är gängkriminell, absolut inte. Ja, det är en min som säger så mycket. Åh nej, jag hade ju förberett mig. Nu kommer jag istället behöva sitta i morgonstudion och prata keps. Bara för man har ett visst märke i kepsen så kommer det räcka för att polisen har kunnat ingripa. Så går det. Men de verkar inte helt överens där huruvida Gucci-kopia-keps är en röd flagga. Undrar hur det ser ut som Louis Vuitton-balaklava. Jag vet inte det. Litar vi verkligen på polisen att de kan skilja mellan en sån vanlig kille med hoodie som är på väg till bussen från en vanlig kille med hoodie på väg till en radhussprängning? De ser ju ganska lika ut, man vet inte. Men jag ska inte gå i den där spekulationsfällan. Vi har ju danskarna. Vilka ord använder då vårt facit när han hyllar visitationszonerna? Sanningen är att man i Danmark aldrig har gjort någon utvärdering på det. Så man vet faktiskt inte om visitationszonerna är effektiva. När man inte vet, när man inte har något bra grundlag för det, men ändå rekommenderar det, så är det ju superproblematiskt. Men facit, vad är det du står och säger? Superproblematiskt? Alltså, är det lika superproblematiskt som blackface? För det har jag lärt mig den hårda vägen, det är inte bra. Men vad skulle jag gjort då? Inte gått på maskeraden som Tina Turner. Då hade det ju bara varit 40 vita killar på festen. Nu var det ju 39 vita killar och en... Queen of Rock. Men dansken verkar inte helt nöjd med visitationszonerna. Vad är grejen med dem då? Jag ser inte att det kommer ge några positiva effekter. Utan det kommer bara öka på misstro mot myndigheten. Misstro mot polisarbetet. För ett av polisens största problem med att komma åt gängen är att folk i förorterna redan idag tycker att polisen är så att säga satans hantlangare. Och då kan det ju vara så att någon av de här laglydiga grabbarna med Gucci-kopia-keps sitter på viktig information. Och då kanske det är dumt, jag vet inte, men det kanske är dumt att ta honom på kuken 4 gånger om dagen. Du vet, att polisen så, nu när jag ändå har det i handen, har du sett någon gängledare här omkring? Det låter bara kontraproduktivt. Jag menar, ska vi införa det här bara för att det är danskt? Så kan det nog vara, för att många av de här idéerna som svenska politiker blivit alldeles sprängkåta av, de är inte perfekta. Som det här med att man ska kunna skicka svenska fångar till fängelser utomlands. Det har man provat i Danmark och förra året varnade danskarna, låt bli! Trots det vill regeringen testa det här i Sverige också. Eller som förslaget om så kallade återvändarcenter. Sverige tittar ju nu på att införa en liknande modell som den ni har i Danmark. Och vad skulle du vilja ge för råd till den svenska regeringen? Lavere! För guds skull, hon säger ju lavere! Och det är som att ingen förstår vad hon säger. Jag fick googla, men det hon menar är låt bli. Det verkar nämligen finnas en brist i den här planen att kopiera grannen. Och det är att vi helt missförstått vad Danmark faktiskt är. För när man lyssnar lite längre på danskarna som berättar om det här så träder en helt annan bild fram. Det handlar om att man är bekymrad för ett ung människa. Så laver politiet det man kan säga hjemmebesök. Och det gör man ofta någon gång samman med kommunen men också mycket ofta med vår lokalpoliti. Tar ut och talar med föräldrarna. Vi är bekymrade för din son. Han har kommit ut i ett eller annat skit. Vi syns I ska prova att hålla lite bättre öga med honom. Men det gör man ofta i samarbete med kommunens personal och skolorna. Varför hör man aldrig svenska politiker föreslå att vi ska kopiera den danska modellen? Jag vet, är det kanske för att det är mindre sexigt att Jimmy Åkesson står på en presskonferens och frustrar fram vi ska åka och snacka med varenda gängkriminells förälder? Är det så han pratar? Jag är så dålig på dialekten. Men... Vi ska vända på varenda samtalsämne. Men det ger liksom inte väljarna i Staffanstorp och Sölvesborg erektion på samma sätt. Jag vet inte. Danskarnas strategi det är nämligen inte bara en samling stenhårda straff. Under 30 år typ har man haft olika politiska insatser via sociala insatser, förebyggande insatser, skolpolitik, migrationspolitik,
alla möjliga typer av andra politiska insatser som ändå bara går på det kriminalpolitiska. Det här är ju lite oväntat. Alltså danskjävlarna visar sig också vara dansk mjukisar. De gör en massa osexigt förebyggande arbete också. Och så här har de hållit på i 30 år. Och här i Sverige försöker vi bara kopiera halva deras manual. Alltså, ofta sägs det ju att det finns ingen enkel lösning på det här med gängkriminaliteten i Sverige. Men det gör det. Vi måste bara bli mer som Danmark. Men inte det Danmark som existerar bara i Ulfs och Jimmys fantasivärld. Utan som det riktiga Danmark. Nu får vi Sverige på rätt köl igen med dubbla straff och anonyma vittnen, absolut. Men också helhetsbilder och hembesök. Vi ska ha både det röde och det vide. Och till vår hjälp har vi tagit Svenska Nyheters danska förlaga Tätt på Sandheden. Översatt till svenska blir det ungefär Tätt på sandmassan. Och deras programledare, han hade några tips till oss nu när vi vill bli riktigt danska. Så jag vill att vi går live till Danmark nu, live till Köpenhamn. Vi anropar Danmark. Här är min danska kollega Jonathan Spang. Jonathan! Hej der, svenske bastards! Hvor er det dejligt, at du endelig har besluttet dig for at blive som os. Men er det lidt mærkeligt? Jeg havde troet, at du havde bygget det eneste ligeværdige og ikke racistiske samfund i verden. Er du ikke tilfreds? Men måske kunne du have fundet ud af det lidt tidligere, så vi havde sparet os alle sammen for 500 års krig. Du ønsker at knuse de kriminelle bander, ligesom vi knuste de kriminelle bander. Men du behøver ikke kopiere præcis alt, hvad vi har lavet. Så du behøver ikke følge de dårlige forslag, som vi har testet. Det er som at lave orienteringsløb, og vi står hen ved målstregen og siger, hej Sverige, de der fængsler i udlandet, hvor du kan skide i, de virker ikke. Men du lytter ikke, hvad? Tror du, at vi taler uklart på en eller anden måde, eller ej? Du skal bare se, hvad der virker her. For eksempel, så har vi revet udsatte områder ned for at komme kriminalitet til livs, men det skal selvfølgelig tilpasses svenske forhold. Jeg har lavet et kort, der viser, hvilke områder du i fald kan rive ned. Så der skal meget mere til, hvis man virkelig vil blive dansker. Prøv at høre, Sverige. Jeg er ked af det, men I har tabt slaget. I har for mange bevæbnede indvandrerbander til, at I nogensinde kan løse det. Men det gode er, at de kommer til at give russerne kamp til streg. Bare et lille tip fra mig. I skal heller ikke være så hårde, at I smider alle udlændinge ud. Pludselig så er der ikke nogen til at lave arbejdet jo. Er du klar over, hvad det koster at få dansk rengøringshjælp? I er for blødsød. Jeg så engang en dokumentar om jeres fængselsvæsen, hvor I tog en utilpasset kriminel og låste ham inde i et brændeskur. Det er simpelthen ikke godt nok. Nå, lykke til. Hej sådan. Tak for i kvæld. Mange tak. Og hold nu din kæft, mand, hvis jeg skal. Man är liksom märkestrogna i vissa områden. Det betyder inte att alla som går runt med en Gucci-kopia och keps är gängkriminella. Absolut inte.